Hur fan delar de upp vilket land som skulle ha vilken del av Berlin? Så att de bara såhär, ja men vi drar en mur där. Vi har ju de flesta vapen, snitt över dem då. Dra en linje här så... Ja men det är typ så, de måste ju, alla måste ju hålla till pennan. Alltså, jag vill! En stor jävla sån här Ouija board. Ja, men det är därför muren gick ju typ så här liksom, typ och ser vilka... De hade ju kartor på en väg, sen hade de pilar bara. Första checkpoint, ja. Andra checkpoint. Det första checkpoint, Polen, pa! Eller ja, fick jag se ut, deras jävla länder. Ja, det är linjal. Ja, linjal, det här är mitt. Så bara, men vad fan? Kommer till en by och bara, de är nigerianer, de är kenianer, man bara, aha. Eller hur, bara, two feet in every country. Nej, varför? Det är engelsmän som är, jag bara, Britain. Holland, Tyskland, Frankrike. Det är Nordirland och sånt där, vad fan är det för något? Typ längst upp i Storbritannien. Nordirland? Nej, men... Ja, längst upp i Nordirland. Längst upp i Storbritannien är Skottland och nu. Ja, men det är typ såhär bara sträck. Nej, vad fan, det är... fan är det? Gränsen går ju, förut gick ju så spik rakt över. Ja. Men det gjorde ju inte sen när kung Rickard eller vad fan hette, eller George eller vad det var. Han gick in och knatade in och sa, hej, vi vill ha ett lön. Vi vill ha er adel, vi vill ha era pengar, vi vill ha era kvinnor, så vi ska sönderavla er till britter. Skottarna såhär, Tag på tiden! Men nu blir det inavel i fem generationer så vi blir bitter. Ja men de skulle avla sönder skottarna. Nej, men de skulle avla så att det inte fanns en skotte kvar. Ja, det är det de skulle göra. Skulle det här prima nocte, att brittisk adel hade rätt till första, till oskulden på varenda gift fru. Nej, ogift! Och förstfödde dotter och såhär, helt sanslös. Allting... Oj, den som ändå vore brittisk adel. Det var som man ska citera från Braveheart, let's breed them out. När vi kommer tillbaka till safe zone och de ropar game, så kommer vi tillbaka 40 gula. 15 utskjutna röda, bara tittar på varandra och säger, vad i helvete? Vad säger du? Men... Oj, det är en fag. Men vänta, nu skulle inte vi... Ja, vi vet det. Vi snackar med någon. Nej. Vi måste bråla freedom nu när vi anfaller. Det är från my island. Your island? No, it's my island. You're nuts. Nej. Irländare, fy fan. An Irish always have to speak with his equal. And that is my lord Baron. You're nuts. Nej. Yo, Adrian! Okej, okay. Nu kör vi! Alla! Lata! Alla röda från... Lata! Det skits jag ju, vad fan är det? Vad kul att det är för att det var ju nämligen det som fina! Alla springer ner! Alltså, har vi börjat eller ska vi till Harry Potter? Nej, vi har börjat! Åh fan! Hur gick det? Jag är trött. Väldigt trött. Men det gick bra, jag överlevde. Vi måste rädda koffen, min vän och Lenas kamrat. Så du med mig? Jag kan stanna här. Jag så mycket. Jag kan berätta vad han kommer att bli skjuten. Känner du, jag kommer att anfalla dig med Harry-Kappen som skjuter mig. Hela mig! För i helvete! Eller alltså, de är typ skitmycket... Och käften, kopp! Dragna nu. Du har trott att skrika här snart 20 minuter. Kopp, hur går det? Hur det går? Jag är jätteägg, men jag har Kalashnikov, så det är jättebra. Okej, vi gör ett till freedom. Vänta! Jag får granris genom mig. Jävlar! Granhandeln på den här gången. Ta ner handen och grej alltså. Ta den här gången. Hitta den. Här är det lite kameran i skiten. Must stay clean, y'all.